En del saker är ju viktigare än andra här i livet, det vet vi allihopa. Och det här smittar ju av sig såklart på WordPress. Dags att kika på lite viktiga filer i WordPress. Vi börjar med filen functions.php. Functions.php är en av de viktigare filerna i WordPress. Den innehåller, skulle jag säga, huvudparten av funktionerna som vi använder i WordPress. För när vi använder WordPress, när vi till exempel skriver ett tema eller ett plugins eller en widget eller vad det nu må vara för någonting, så använder vi ju helt enkelt API-er mot WordPress. API-er är ju de funktionerna som någon snäll programmerare på WordPress har skrivit så att vi ska kunna använda funktionalitet i WordPress på ett enkelt sätt. Vi ska inte behöva pillra med databasanrop och sånt där. Vi använder helt enkelt färdiga paket som WordPress erbjuder oss för att kunna göra sådana saker. Sådana saker, en stor del av de grejerna finns i filen functions.php. Functions.php är dessutom ett väldigt standardiserat sätt att interagera med WordPress, och vi använder hela tiden det här WordPress API för att just göra sådana saker. Functions.php använder sig av, själva WordPress använder sig väldigt mycket av Functions.php-innehållet och teman och plugins och widgets och så vidare som du gör själv, använder sig av de här sakerna i Functions.php. Nästa fil till rakning får bli option.php. Option.php hanterar, precis som ni kanske gissar, allt vad det gäller hantering av olika options. I filen option.php kan vi till exempel hitta funktioner som add option och get option och så vidare och så vidare. Vad det gäller sajter så hittar vi add site option och get site option. Option exempelvis. Så option.php innehåller alla saker som har med sånt att göra. Nästa viktiga fil får bli formatting.php. Ni vet, det kan vara lite lurigt att tvätta input ibland som kommer ifrån formulär och sånt där. I filen formatting.php så har vi samlat många funktioner som gör det arbetet lite enklare. Exempelvis så har vi en funktion som heter esc_attr. Escape attributes, det den gör är helt enkelt att om du har en HTML-länk exempelvis med massa attribut i, så ser den här filen till, den här funktionen ser till att tvätta och snygga till de här attributen som det kan komma på en exempelvis länk. Escape HTML, Escape URL, snygga till sådana saker. Vi har en funktion som heter Sanitize Text Field som helt enkelt, om du har ett formulär med text field, ni vet en sån här text area på sidan, så kan då den funktionen se till att snygga till innehållet i den här textfilen, exempelvis skydda den mot attacker av olika slag. Du kan inte baka in JavaScript exempelvis i en sån här textformulärsruta, för det kommer Sanitize Text Field att liksom hitta och göra harmlöst helt enkelt. IsEmail kan kolla om en sträng är en giltig e-postadress eller inte. Och sen den viktigaste av dem alla. Capital P, dang it. Det den där funktionen gör är att om någon någonstans på en webbsida har skrivit WordPress med ett litet p, så kommer den helt enkelt att gå igenom texten och leta efter WordPress med litet p och ändra det till WordPress med stort p. Så alla förekomster av WordPress med litet p kommer att ersättas med ordet WordPress med stort p. Mycket viktig funktion, mycket viktig. Man ska nämligen inte skriva WordPress med litet p. Och detta är tydligen så pass viktigt att de fått en egen funktion för det. Nästa bra att ha funktion att kika på skulle vara pluggable.php. Pluggable.php gör att man kan, allting som du skriver i den här pluggable.php, alla de sakerna kommer att overrida, kommer att vinna över kärnfunktionerna som finns i WordPress.
Exempelvis, låt oss säga att vi har en funktion i kärnan på WordPress som heter wp-logout. Om du i filen pluggable.php har skrivit en funktion som heter samma sak, det vill säga wp-logout, men gör något annat i den filen. Du gör en logout och kanske skickar någon person vidare till någon annan sida eller gör någonting som inte standard wp-logout-funktionen gör. I sådana fall så kan du göra en fil som heter pluggable.php och i den filen göra en funktion som heter samma sak men gör något annat. Allt som finns i pluggable.php kommer att vinna över kärnfunktionerna i WordPress. Är ni med? Om jag exempelvis vill ha ett alternativt sätt att skicka mail från PHP så gör jag en funktion som heter wp-mail och lägger den funktionen i pluggable.php och ser till att skicka mail på det sättet som jag vill istället. Nästa fil som är bra att veta är filen plugin.php. I filen plugin.php så kan vi hitta saker och ting som till exempel addAction. AddAction är en funktion som vi kommer att använda oss av lite grann i alla fall. Och addAction den ger så kallade hooks på PHP. En hook kan vara en händelse som inträffar. Låt oss säga att någon exempelvis tittar på en page. Då kan det inträffa en hook som gör som är till exempel läser sida och då kan vi lägga en action till den här hooken. Så hooken är som en liten krok ungefär som vi lägger ut och den här kroken kan då aktiveras när något specifikt har inträffat. Alla sådana saker ligger i plugin.php. User.php. User.php innehåller massvis med funktioner vad det gäller användare att göra. Om jag till exempel vill ha en lista på vilka användare som finns i min WordPress-sajt så kan jag helt enkelt använda mig av funktionsanropet getUsers. GetUsers kommer att ge mig en lista på alla användare av systemet och den funktionaliteten, det sättet att kunna göra det där, det ligger i filen user.php. Sen kan man ju tänka sig som så att hur i hela världen gör då WordPress för att kunna lista ut alla användare av ett system? Naturligtvis gör WordPress som så att den i funktionen getUsers har ett anrop till databasen. Och i det här anropet så finns det naturligtvis en selektsats som helt enkelt selektar saker och ting från tabellen WP Users. Vad den tabellen heter kommer vi att se alldeles strax. Men user.php hanterar väldigt mycket av databasanroperna mot just tabellen som heter WP-users. Eller någonting-users vore kanske mer korrekt att säga. Så user.php innehåller alla saker som du kan göra med eller mot en user. Nästa fil, post.php. Post.php innehåller såklart alla saker som du kan göra med en post. Du kan hämta alla metadata vad det gäller en post, när den gjordes, vem som gjorde den och så vidare, hur lång posten är och alla sådana grejer som är metadata runt en post kan du hämta med hjälp av att helt enkelt anropa funktionen getPostMeta. Så alla sådana saker finns i post.php. Börjar ni känna att ni kan alla filerna i WordPress snart eller? Inte? Okej, okay. Ja, fortsätter vi. Deprecated functions. Det är tråkigt, men det är sant. Ibland är det så att en funktion inte behövs längre. Funktionen känner sig helt enkelt lite vilsen. Ingen bryr sig om funktionen och funktionen har inget syfte längre. Det är mycket tråkigt indeed, men det händer.
Och det vi har fått är en så kallad deprecated function. En deprecated function är en funktion som på något sätt inte används längre. Det kan finnas många anledningar till varför funktionen inte används längre. Ofta brukar det vara att funktionen har fått ett nytt namn. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann här på en deprecated function. Den här function är deprecated och funktionen heter getTheme. Och vi kan se här i funktionsheaden att funktionen getTheme, jag har inte med texten getTheme, men funktionen hette det i alla fall. Retrieve current theme name, alltså det den här funktionen gör är att den hämtar namnet på det tema som körs just nu. Vi kan se att den här funktionen har funnits sedan version 1.5.0 av WordPress. När version 3.4.0 släpptes så blev den här funktionen deprecated, det vill säga den finns inte längre. Den har tagits bort helt sonika. Den är deprecated och det står en liten kommentar till det hela. Use string vp get theme istället. Så om du vill använda funktionen getTheme så kan det vara bra att veta att från version 3.4.0 så bytte den här namn och heter numera VP getTheme istället för bara getTheme. Så i det här fallet så är funktionen deprecated därför att man har valt att byta namn på funktionen. Det här är en bra grej att veta om du använder en ny WordPress och ett jättegammalt tema, så kan det ju absolut vara som så att ditt jättegamla tema använder sig av WordPress-funktioner som är deprecated. Skulle det vara så att du har gjort ett tema som ska lista upp, det ska skriva ut på skärmen vilket tema som man kör med, jag ser inte riktigt poängen, men låt oss säga att det finns en sån poäng i alla fall. Den ska skriva ut vilket tema som sajten använder på skärmen. Och i sådana fall så kanske det gamla temat du har. Någonstans i koden där så står det get theme och så printar man ut det. När du kör det här temat, när du använder det och tittar i loggarna så kommer du att se att du får lite varningar på att du använder en funktion som är deprecated. Om du kikar lite närmare så står det att du på rad 212 i filen geradada.php har ett anrop till funktionen som heter getTheme och den är deprecated. Då kan du gå in och kika i WordPress-filen och se att jaha, det var inte värre än så. Jag ska inte säga getTheme, jag ska säga vp getTheme för att kunna använda mitt tema. För att kunna få den här funktionaliteten. Jag har bytt namn på funktionen getTheme. Den heter VP getTheme nu för tiden. Så på det sättet så kan du då använda de här WordPress-funktionerna lite grann som dokumentation för att få reda på varför saker och ting gick fel. Och i de absolut flesta fallen så står det då bra förklaringar till hur du som utvecklare kan skriva för att istället få samma funktionalitet som du hade redan tidigare så att säga. Så där, det var en liten rundvandring av viktiga filer i WordPress och ni kommer väl ihåg exakt vad som finns i user.php nu antar jag. Ja, jättebra, jättebra. Ni gör mig så stolt. Tack för detta. Hej då.